101 klassiker är en komplett skivsamling med de 101 mest älskade klassiska styckena. 8 cd-skivor med hela 9 timmars musik. Här finns de bästa valserna och de mest romantiska pianostyckena. Klassisk musik är varken dyrt eller svårt. För bara 299 kronor kan du njuta av Bachs Air och läsa till Vivaldis flöjtkonsert. "101 klassiker" är en komplett samling med all klassisk musik du kan önska dig. Ja, 8 cd-skivor med hela 9 timmars musik för bara 299 kronor. 101 klassiker finns bara på TV-shop. Så ring nu på telefon 077 115 15 15 och beställ ditt exemplar.